Södra Grede naturreservat och Järnåldersby som vackrast nu i maj månad. Johannes nycklar, majviva, krissla, krutbrännare, backtimjan. Vi får se vad vi ser för någonting igen. Här vet jag att vi ser gullvivor och för jättemycket. Men jag skulle väldigt gärna vilja lära mig namnet på orkidéerna. Fantastiskt vackert är det och mycket folk. Vilket fågelkvitter. När man går igenom Södra Greda Löven så kommer man vidare bort till Södra Greda Järnåldersby. Vi ska fram till Södra Greda Järnåldersby. Den här byn fanns här för mer än 1500 år sedan. Det finns 13 utspridda husgrunder och ett nätverk av låga murar av sten. Vi vet att i varje sån här järnåldersby fanns det alltid en gård som var större än alla andra, där den som bestämde i byn bodde. Här ser det ut att som om det är den största gården. Lite svårt att läsa ut. Det här är nog en av Föras första boplatser. Jag tror att Östra Greda var först och sen delade den på sig till Östra och Södra Greda. Östra Greda ligger ju nära Vialms udd, den heliga udden Vialm. Järnåldersbyarna byggde ju ofta gravfält som markering och yttre gräns för byns revir. Och kanske kan den här stenraden här vara ett gravfält. Flera byar hade många gravfält i olika väderstreck för att markera reviret åt flera olika håll. Här på östra sidan finns ju också järnåldersrester både i Djursta, naturligtvis i Greda och Väsby. På västra sidan finns hur mycket som helst, framförallt i trakterna ofta i Hjälmestad. På andra sidan stättan ligger själva huvudbyn, järnåldersbyn. Vi ser de här stenraderna som går här, som jag sa, som kanske kan vara ett gravplats. Det finns en teori om det. Under medeltiden var det heller inte ovanligt att man byggde de nya byarna, i det här fallet då Södra Greda, huvudbyn på, eller i närheten av ett gravfält. Och så här ser vi då spåren av själva Greda järnåldersby. 8 husgrunder ska finnas här och spår av stensträngar. Och som vanligt i de öländska fornminnena så är det ju så att det är minimalt med utgrävningar som har gjorts. Här kan göras så oändligt mycket mer för att vi ska få veta mer om hur människor levde och hade det här under järnåldern. I Djursta här intill har hittats lite guld, någon guldten. Jag tror också att det hittades någon solidus. Jag hävdar ju att det inte för inte som det har hittats krumknivar för skinnberedning i över 100 öländska kvinnogravar. Jag tror inte på att det bara var de öländska männen som var iväg till romarriket och tjänade guld. Utan jag tror att kvinnorna på Öland, de öländska kvinnorna, alltså var duktiga skinnberedare och skickade med skinn för handel med romarriket. Där vi vet att det gick åt väldigt mycket skinn. Till tält, till skor, sadelväskor och allting annat, ryggsäckar och så vidare. Säkerligen har de öländska kvinnorna bidragit stort till allt det öländska guldet som har hittats. I guldrummet i Stockholm finns det över 700 romerska mynt, så kallade solidus eller solidi när det är flertal. Över 300 av dem har hittats här på Öland.
Och här har vi några av dem som vi kan tacka för att vi kan se alla de här vackra orkidéerna. Utan betande djur så skulle landskapet snabbt växa igen. Det vi ser här är förutom då de här husgrunderna också stensträngar. Man hägnade in sina odlingar. Man odlade bland annat korn och man odlade spelt, en sorts vete. Man bryggde öl, man bakade bröd, man odlade senapsfrön, man hade linfrön. Och naturligtvis så var djurhållningen då framförallt korna men även grisar och får en viktig del av de små jordbruken som låg här för drygt 1500 år sedan. Det är otroligt vackert. Och trots att jag står på stigen så står jag i ett hav av orkidéer. Orkidéer precis överallt här. Jag önskar jag kunde tala om vilken sort det är, men det kan jag inte, som sagt. Jag får gå en kurs i Studieförbund Vuxenskolan någon gång. Och vi närmar oss havet. Och det är klart att fiske var en viktig del av kosten för människorna som bodde här i Järnåldersbyn. Nära Södra Greda Lövängar för 1500 år sedan. Och tyvärr är jag dålig på fåglar också, men vi tror att någonstans här inne gömmer sig en äktergal. Det här var lite kul. Göran går i täten där, eller kanske till och med i mitten. Och han har fått kompisar med sig. Snälla och trevliga och folkvarna ungdjur eller kor är det som går här. Det här lilla huset har länge stått som något av en symbol för Södra Greda Lövängar. Ute vid Järnåldersbyn ligger en annan bostad. Där bodde i mitten av 1900-talet och början av 1900-talet fårvakterskan Annette. Det finns många sägner om henne. Hon ska ha varit en stor kvinna som gick runt med en cykelkärra med järnhjul. Samlade ganska mycket skrot och grejer, men framförallt så var hon fårvakterska. Hon var också bra på att berätta skräckhistorier. Fie från Föe, Per Anér, som är med i den musikgruppen Fie från Föe, har skrivit en jättehäftig text, en sång om just Annette. Och den spelas in av flickorna i Förföra, Emily Anér och Johanna Eriksson. Lyssna gärna på den. Och sången heter naturligtvis just Annette och finns på Förföras CD-skiva. Och CD-skivan går att köpa bland annat via Föra sockens hemsida. Och Per Anér finns ju med i styrelsen i Föra hembygdsförening och hans kontaktuppgifter hittar ni under kontaktuppgifter på Föra hembygdsförenings hemsida. Vi lämnar Södra Greda, ser nuvarande byn lite på avstånd. Ett fantastiskt levande lantbruk. Södra Greda är en av få öländska byar där det fortfarande är full fart på mjölkproduktionen och finns djur i samtliga gårdar.